just det. Jag har haft på min livshör här nere. Precis nu. Så det var på en Lars-Åke Olssons växlande imitation. Och de är på den hela tiden när man lägger den på ytan. Fast det inte syns mer än 1, 2, 3 sländor har jag sett idag. Och jag såg en liten slända som landade på vattnet här. Det stod jag fiska här ute. Landade den på vattnet och flöt ner 4-5 meter. Så var det upp en fisk och tog den. Så att de tar torrflugor idag. Växlande imitationer. Jag har fått en harp och en guldskalle också i och för sig. Det här var mycket roligare för den där stora harren kom upp och tog 2 gånger på en sån där var den upp. Och jag hade den på och den var tung. Tyngsta harren har jag haft på någon gång, så att jag ska testa igen och lägga ut en fluga där nere. Och filma samtidigt. Jag har en liten slända på nu. Den där Lars-Åke Olssons växlande imitation. Jag har några till, men den jag hade på kastade bort.